kul att vara tillbaka igen. Vi pratar ju om digitalisering ofta ur ett ganska brett perspektiv. Vi tänkte i det här avsnittet och några framöver att titta lite närmare på vissa specifika företag, branscher och organisationer och se vilka fördelar de kan ha av digital engagement. Först ut är ju någon vi alla har relation till och det är kommuner. Kommuner har ju en väldigt komplex situation och ett ansvar mot sina medborgare att förse dem med information och hjälpa dem i olika livssituationer. Det produceras en massvis, enorm mängd content, innehåll på webbplatserna. Vi känner att man kanske inte riktigt använder sig av rätt verktyg eller jobbar på rätt sätt för att nå ut med det här på bästa sätt och göra det så enkelt som möjligt för medborgare. Och då tänker vi på vissa processer till exempel. Och Jan, om vi ska ta några exempel på när det kommer till kommuner. Jag tror väl att det är väldigt viktigt och först givetvis återigen säga det här att det är väldigt komplext att driva en kommun. Ja, vi har förståelse för det. Så att det är en mängd områden som ska täckas in och det räcker med bara att gå på en kommuns webbsida så förstår man komplexiteten. Men det finns information om utbildning, barnomsorg, det finns bygga och bo, det finns näringsliv, arbete, det finns trafik, vägar och givetvis kommunpolitik och så vidare. Och sen under alla de här olika områdena så finns det ju också då exempelvis processer och blanketter som behöver fyllas i för barnomsorg, för stöd och omsorg, för fritid, bygglov, vatten och allt möjligt. Då. Så den komplexiteten kanske inte så många företag har. Man kanske har några produktområden och så vidare, även om det givetvis finns komplexitet där också. Ja. Så det behöver vi ha med oss. Men därför blir det än viktigare med att kommunen verkligen är duktiga på att göra sin analys och förstå vad är det för processer till exempel som vi har tillgängliggjort digitalt men där medborgarna misslyckas med att utföra processen själva eller fylla i den här blanketten. Kartlägga deras resor på webbplatsen. Precis. Vad är det som gör att folk lyfter luren och ringer eller vad är det för blanketter som ofta kommer och som är ifyllda felaktigt och som behöver returneras och så vidare. Och så går man in och så stöttar man i de processerna. Så att man till exempel är med i slutfasen av att man fyller i en blankett för en viss process. Så i slutet på den processen så kan man koppla upp sig tillsammans med en handläggare på kommunen. Ja. Och när du säger blankett, det kan både vara en pdf man fyller i men också ett webbformulär, flerstegsformulär. Då. Eller hur? Ja. Och så delar man skärm. Ja. Och så visar man att det här är vad jag har fyllt i hittills, det här är informationen och så vidare. Är det någonting som saknas? Och så kan den här personen väldigt snabbt bara titta på, nej men allting verkar korrekt ifyllt. Skicka in den. Och så kan vi starta handläggningen. Ja. Men det kräver ju att det finns en expert tillgänglig där och då. Men det finns ju andra sätt att hantera det på. Exakt, och då finns det två vägar att gå. Antingen finns någon tillgänglig där och då som kan hjälpa till. Eller så kan jag då boka upp en tid då jag vet att det kommer finnas en resurs tillgänglig för att hjälpa mig med den här processen. Man har ett online-möte kring det här. Eller hur? Och då finns den här kalendern digitalt online då. Så det är som den ena vägen att gå in och titta på vilka processer behöver medborgarna hjälp i och finns med i processen. Ja. Men låt säga att jag ringer ändå, för ofta är det så att av de här 290 kommunerna så frontar man ofta telefonnummer som en livlina ju. Ja. Men om man då ringer in, det är ju inte hoppet ute ändå för att man ska kunna assistera. Nej, och förvånansvärt många kommuner frontar ju fortfarande telefonnummer och sin besöksadress och e-post då. Ja. Och det man kan göra då är att om nu medborgaren, kommuninvånaren ringer in och håller på med en process som är digital eller söker information på webbsidan, då finns det en lösning som vi kallar för Phone to Digital. Så det man gör då är att handläggaren på kommunen eller den som jobbar på kundservicen på kommunen ger besökaren en kod via telefon som man knappar in, förutsatt att givetvis besökaren också sitter vid sin dator eller sin iPad till exempel. Knappar in den här koden och så kan man titta på samma skärm. Så då kan ju handläggaren på kommunen eller kundservicemedarbetaren på kommunen mycket enklare förstå vad är det för någonting personen behöver hjälp med, var i processen har man fastnat, varför hittar man inte informationen och kan så då stötta medborgarna att hitta informationen själv nästa gång då. Det låter mycket smart. Om vi går tillbaka där med bokade möten igen. Det måste finnas massvis med fördelar med att göra det online. Ja, det gör det. Alltså och det har vi pratat om innan. Det finns en miljöaspekt. Man behöver inte resa. Det finns en kostnadsaspekt. Som till exempel när man söker bygglov.
Istället för att åka in till kommunen med sin arkitekt, med sin byggare och sitta där med bygglovshandläggaren. Så bokar man upp ett digitalt möte. Arkitekten kan sitta på sitt kontor, jag kan sitta hemma. Byggaren kan vara på sitt kontor. Ja. Och så möts vi digitalt. Ja. Och kan köra video, skärmdelning, dela ritningar och så vidare. Och så många fler möten man måste hinna med som expert då, liksom, genom att man inte behöver ha det praktiska. Absolut, och så kan man styra sin belastning och sin tillgänglighet genom att den här kalendern finns digitalt. Sen har vi möten som anställda på kommunen har som ibland kan vara liksom fysiskt jobbiga. Att det kan finnas en viss utsatthet, det kan ibland finnas hot och så vidare, aggressivitet och sånt. Och det slipper man ju helt, i alla fall att liksom känna det verkligen nära, att ha personen framför sig. Kan man också mötas digitalt. Man bokar upp de här personerna som ska vara med i mötet, det sker digitalt och då på ett fysiskt säkert avstånd då. Så här finns ett antal områden som man ska jobba med. Och sen det sista är ju egentligen det här med att många kommuner kanske börjar med chattbottar. Att innan man gör det verkligen förstå vad är det för processer som folk behöver hjälp med. Man kanske inte bara behöver hjälp med att få reda på att man kan boka en borgerlig vigsel, utan man måste också kunna boka den i chattbotten i så fall. Ja, och att man inte plockar bort content som finns från webbsidan och stoppar in det i botten. Nej. Därför att då kommer inte Google Search kunna använda det som redan finns som content på webbsidan. Eller så tvingas man göra ett stort dubbelarbete när man både har informationen på sidan och ska lära upp en botten. Exakt. Men de flesta börjar sin resa på Google. Man skriver sophämtning i Kungsbacka kommun. Ja. Och så har man då indexerat sin webbsida bra, då hittar man informationen. Ja. Man behöver inte gå omvägen via en bot. Och ställa massa frågor till botten fram och tillbaka. Precis. Innan vi avslutar, det är ju ett faktum att man har sitt telefonnummer på, många har sitt telefonnummer på och frontar det liksom. Men det behöver inte betyda att man går miste om de digitala möjligheterna när det gäller telefonsamtal på webben. Nej, just det. Men vi har ju dels där Phone to Digital om man redan har ringt ett växelnummer eller in till en kundservice på kommunen. Men vi har också så här att man kan ha en click to call. Ja. Det vill säga att man kan ta hjälp i en process, trycka på en knapp och direkt prata med kundservice som då ser var på webben medborgaren är någonstans och mycket enklare kan hjälpa kunden. Ja. Så att här finns ett antal exempel på hur man med en digital plattform kan öppna upp fler kanaler och göra mötet med kommunen mycket enklare för medborgarna. Kanon. Jobbar du på en kommun eller liknande organisation så kommer vi gärna att berätta mer om det här. Eller jobbar du kanske inom en annan bransch och vill att vi ska ta upp just vad vi tror just digital engagement, digitalisering skulle kunna göra för fördelar för er då. Så skicka in det till oss så kan vi ta upp det i nästa avsnitt. Det gör vi gärna. Tack så mycket för att ni lyssnade. Ha det bra. Ha det gott. Hej. Hej.